Ja, Marcus Murray, välkommen hit till Cloud Studio. Tackar, tackar. Kul att vara här. Ja, härligt. Du kör ju ett pass runt säkerhet. Ja, stämmer bra. Körde ett pass igår. Mm. Säkerhet för företagen, hur de säkrar upp sin infrastruktur eller vad handlar det om? Absolut, du har helt rätt. Nu är ju påläst. Känns som att du var där nästan. Men, konceptet är att väldigt många företag har säkerhetsproblem som de skulle kunna ha koll på själva. Så att sessionen handlade om att man kan använda vissa verktyg och vissa metoder för att kontrollera sin miljö och se om man har de här bristerna. Och det känns ganska nyttigt. Det var många som tog till sig det, tror jag. Så att jag tror att vi kommer få se ett säkrare Sverige. Härligt. Är svenska företag bra på IT-säkerhet generellt? Eller finns det, kan man säga? Det är en ganska komplex fråga. Mm. Vi är bra på IT-säkerhet ur perspektivet att många andra är sämre. Men problemet är att våra IT-miljöer har vuxit över tid. Vi har företag som har funnits i massor med år. De har haft datorer kanske i 20, 30, 40 år. Och de har inte byggt miljöerna strategiskt utifrån säkerhetsperspektiv, utan de har satt in en ny server, slängt in en ny funktion. Och komplexiteten i sig gör att det är väldigt svårt för dem att hålla sig säkra. Det här med att vi nu har andra typer av enheter som mobiltelefoner som också har direkt access till våra interna system och så vidare. Hur påverkar det säkert? Det är ju jättebra. Det blir mer jobb för oss säkerhetskonsulter. Skämt åsido, men det är klart det påverkar, men samtidigt så behöver det inte bli sämre för det, utan gör man det på rätt sätt så... Jag är ingen så här teknikmotsträvare som tror att man ska förbjuda massa saker för att få det säkert, utan det gäller att ta till sig nya tekniken på rätt sätt. Mm. Så man kan använda den, men också säkert. Det är klart. För det har jag funderat på lite grann. Man loggar in i en browser och sen så kommer man åt sina system, webbaccess och så vidare. I det tänker inte jag så mycket. Men jag tycker med direct access till exempel så har livet blivit helt underbart för oss användare. Vad härligt att det är underbart. Ja. Men det blir så enkelt. Ja. Men är det, finns det liksom andra vägar att gå också? Eller är det, behöver man... Det kändes som två frågor där. Alltså, direct access i sig är en bra teknik. Rätt konfigurerad så är det en jättebra säkerhetslösning för att få en transparent VPN-kommunikation till arbetsplatsen. Mm. Om vi pratar om login mot webbrowser och sådana saker, då beror det på hur man har satt upp säkerheten. Och det handlar om certifikatlösningar, det handlar om vilka krypteringsmodeller man väljer och sådana saker. Så att det kan vara både bra och dåligt. Så att, det är sådana frågor vi jobbar med, de som sätter upp sina lösningar. Vi hjälper dem att göra rätt, kontrollera när de är fel. Mm. Intressant. Andra snöd som man tänker på, det är ju, om man tittar på hackers. De är ju inte direkt populära om man säger. För er kanske är det för att de skapar jobb. Men ser man större andra typer av hot, menar nog, typ terroristhot och sådana saker som kommer på den nivån också? Eller är det bara att man hackar sig in i en databas som man får för? Det är en ganska stor förändring som har skett de sista åren. Mm. Alltså, om man pratar intrång, folk som bryter sig in i IT-miljöer, så tittar jag bara sista månaderna så har man brutit sig in i RSA som är ett av världens största IT-säkerhetsföretag, eller i alla fall mest förtroendegivande. Mm. Man har lyckats hämta ut certifikat från Komodo som är en stor certifikatutgivare. Man har brutit sig in i franska myndigheter, kanadensiska myndigheter på Nasdaq. Så att, det är klart att det är helt nya typer av krafter som står bakom de här attackerna. Mm. Det finns politiska motiv, framförallt ekonomiska motiv. Och det känns lite grann som det är ett 100-meterslopp. Liksom. Det gäller att ni som står på the good side är snabbare än de andra. Och det, går det väl med den trenden? Eller? Nej, men det här är ny teknik. Alltså, IT har vi behållit på med i ett antal år. Det är, tänk dig själv att vara inbrottstjuv idag med den teknik som finns idag. Så får du kliva tillbaka några 100 år i tiden när det inte fanns larm på villor. Fanns inga säkerhetsdörrar på samma sätt. Det var ju liksom jättelätt att göra inbrott. Så att vi behöver en mognad och den kommer komma med tiden. Men än så länge är det lätt att göra intrång i en IT-miljö. Mm. Om man inte gör allting väldigt, väldigt rätt. Mm. Tufft. Ja, jag förstår det. Tack för att du kom hit. Kul. Tack för att jag fick komma hit. Mm. Var det bra?